Come bene, buono. Vad säger du? Ja, jag undrar om passagerarna gnäller lika mycket som där i barnevagnen gjorde. Det var ett möte. Det skedde ett möte. Det är nästan lika spännande som det där vi såg på Heathrow en gång. Ja, det är nästan bättre med. Människor i närheten av man saknar ord nästan. Ja, jag är helt förstummad. Ändå pratar du. Ja. Jag tycker de här bilderna talar för sig själva.